Vår historia är fylld av spektakulära ögonblick. Men vem vet hur det gick till egentligen? Inte de finniga tonåringarna bakom Wikipedia i alla fall. Det är dags att räta ut frågetecknen. Vi ger dig sanningen. Vi ger dig Partajipedia. Fan vad ni är dåliga! Flytta på dig! Vad fan heter du? Är det någon som har pratat med dig? Fan, okay. Gubba, 3-0 till tyskarna känns hopplöst. Det förstår jag. Men när jag stod där ute i min tänkarpose, ni vet vilken jag menar då, den här. Då kom jag på det. Jag ringde den enda människan som kan hjälpa oss just nu. Men han är ju redan här. Ja, precis. Alltså, det är inte lätt att vara legend, liksom. Det är inga problem för mig att ta ansvaret och kliva fram. Alltså, det är inga problem. Nej, det är inte Zlatan jag tänker på, utan det är en ännu större hjälte. Nej, men de här gipsplattorna är helt genommögliga. Det är livsfarligt. De kan ju rasa ner när som helst. Får jag presentera dem? Arga snickaren! Nej, vi har inte tid med någon lullullig. Vi har bråttom. Så det här är det värsta jag sett. Jag ska hjälpa er. Ni har ju alla verktyg. Men ändå misslyckas. Varför är det så? Isaksson, vad säger du? Va? Vad är det? Ja, men ni har ju ingen plan. Ja, ni har en plan där ute. Men ni fattar vad jag menar. Kolla på ert spelsystem. 4-4-2. Kan ju rasa ihop när som helst. Vilka konstruktioner är det som håller? Källström? Hur menar du nu? Nej, pyramiderna! De har ju stått där skitlänge. Kolla! 4-3-2-1. Kallas för pyramidspel. Måste ha en stabil grund, annars kan det rasa ihop. Hajar ni? Jag är inte färdig. Vi har fler grejer att fila på. Zlatan! Du måste sluta se dig själv som den bärande balken. Men vadå? Zlatan är bäst. Kan inte jag röra för? Okej, du får göra ett mål till. Men sen får du backa undan och låta de andra ta plats. Isaksson, du gör ju helt fel. Måste ju spika igen kassen. Ja, det är inte så jävla lätt alltid. Fan bara tar motoriken med sig. Varken i benen eller knäna eller huvudet. Du måste försöka. Och alla ni andra, hamra upp på diagonalen. Skruva in bollarna. Såga er igenom försvar. Passa passningar med räta vinklar. Vad ska jag göra då, chefen? Nej, du, Taco, du stannar här, va? Vad är det här för lallare? Är han med fortfarande? Vad fan håller du på? Det är så jävla oseriöst. Jävla lallare! Tror att det är något fredagsmys det här? Har du något att tillägga, Hamre? Nej då, ingenting förutom det här då. Nu vinner vi hela skiten då, gubbar! App, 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 app. Vänta lite. Ni ska inte vinna det här. Ni ska spela oavgjort. Ja, men alltså, varför det? De där stackarna har redan förlorat två världskrig. Men ni ska alltså göra som gamla Sovjet. Ni ska ta ett steg tillbaka och så ska ni släppa in ett mål. Ja, det fixar jag. Bra! Och sen täpper ni igen försvaret. Ni bygger en mur. Ni drar upp en järnridå. Sen gör ni fyra snabba. 4-4! Okej, nu kör vi, gubbar! 4-4! Kom igen nu! Allihop! Kom igen! Sluta vara lallar! Go!